Vilka är ni? Ja, vi är ett gäng från Ostindiefararen i Göteborg. Matroschock kallar vi oss. Och ni ska på Idol Audition? Jajamän, det är det största som har hänt. Det är helt grymt. Det är det här man har arbetat ett helt liv för. Vi är på fyra år nu. Ja, det ska bli kul. Blir det en sjörövarsång? Jajamän. Ja, kan man säga. Jag har gjort också att juryn ska vara lite sträng och så, men vi är ju rätt vana från ombord här. Det är ju lite kroppsbestraffning och annat. Vi kör oss med en stenhård gammal shanty från 1700-talet. Tror ni landkrabborna kommer gilla det? Det kommer hårt nu på 2000-talet med shanties igen. Det, är liksom det var ju grymt stort på 1700-talet. Och nu liksom känner man bara liksom, det är bara på väg. Liksom, det är shanties. Man hör shanty-fragment i alla möjliga, jazz, blues och rap och allting. Liksom, du hör shanty, liksom, det ligger bakom där och pyr bara. Liksom, och det är bara, bara första grejen. Sjömän går ju alltid hem också. Det är, ja. Du ser på Håkan Hellström liksom, och Village People. Liksom, det är, hur länge har ni varit ute? 18 månader. Ja, jag har varit försöksutskriven i 3 år. Det är väl långa resor. Det är det ju, helt enkelt. Man får ju komma hem emellanåt, men det är för länge helt enkelt. Det är väl ganska uppenbart. Men ni, har ni tappat några sociala maner eller så? Kommer ni klara er hos juryn? Absolut, massor. Vi har helt tappat det sociala greppet. Alltså, nu är man ju helt vild och gallen och gör vad som helst. Liksom. Det är, tugga tobak och svär. Det är liksom, det är wildlife där ute bland vågorna. Lycka till oss, juryn, hörni. Ja, tack så mycket. Tack.